God morgon, god morgon, god morgon. Jag har precis druckit mig en kaffe. Kört ner ifrån hippiebyn till det här Origiva, som de säger på spanska. Nu har jag precis förberett min frukost. Kannan, kopp kaffe på G. Under tiden det står bryggas där tänkte jag faktiskt ut och springa lite i uppförsbacke. Wow. Precis sprungit. I det här berget, alltså på runt 2000 meters höjd, uppförsbacke börjar med 3 km upp och sen 3 km ner. Så det var bara 6 km, men jävlar vad det kändes. Vill bara komma ner i form igen, bli riktigt smidig, soffigt. Så därför tänker jag, nu har jag varit uppe i bergen. Det var en hel del skumma människor på natten som bara höll på. Jag vet fan, ska man nog bo på en fysio så ska man nog bo där utan vän och gå upp i skogen där det riktiga lugnet finns. Inte nere på parkeringen där de flesta kanske riktigt skumma människorna finns. Det skulle vara mitt tips. Så därför just nu så kommer jag sticka ner till stranden. På vägen ner så ser jag att det är en jäkla marknad här bredvid. Så givetvis så måste man göra ett stopp och kolla på den lokala marknaden. Det luktar lite illa. Så nu skulle man egentligen bara vilja hoppa i havet, men först vill jag bara ner och kika den här marknaden, den verkar riktigt fett. Nu har vi kommit ner en bit här. Så nu är jag på runt 1000 meters höjd. Buena señor. Qué va, primo. Una buena mango, una grande para buena. Hoy, para comer hoy. Sí, porfa. Dos kiwis también, porfa. Muy bien. Leche, ¿no? Yeah. Gracias, que tenga un buen día. Nu har jag lämnat allt som heter hippie och kommit ner till de stekiga områdena. Just nu är jag i Marbella. Här har jag en hel del vänner, har bott här en hel del i de här knutarna i Puerto de Banús. Så det är riktigt, riktigt fett. Och nu ska jag faktiskt utnyttja YouTube. Så jag har skrivit min Instagram. Vem bor här? Har vi några sköna West Coast hippies, boys and girls här omkring? Så tänkte jag bara, fan, träffa lite nytt folk, lära känna lite nytt folk. Kanske man kan utnyttja deras dusch, göra någon god mat tillsammans. Bara träffa lite nytt folk och framförallt folk som gillar att flumma. Självklart gillar att flumma. Så först ut så är det gemensam polare till Percy, killen som vi hängde upp i Torrevieja, och han har en annan polare här nere då som är Marbella, som bor här med två fina hundar. Med detta sagt så säger jag välkommen till Marbella och ett nytt avsnitt utav West Coast Hippies. Nu kör vi igång. Nice välkomnande hem här till Daniel med en riktigt fin pitbull. Ta en kopp te, chillar, ska få ta en dusch här nu, njuta. Så ska vi ut längs stranden och gå med hundarna. Big up till er allihopa och tack som fan för att ni tittar. Jag har börjat chilla här nere i Marbella nu, Costa del Sol. Och nu är jag på den lokalaste delen, San Pedro. Nere vid stranden, det är minst 30 grader idag och det är riktigt skönt att leva. Idag har jag inte gjort så jävla mycket förutom att jag hade en fantastisk morgon joggingtur på stranden barfota. Cirka 6-7 kilometer. Riktigt, riktigt skönt. Börjat få in den här rutinen att efter jag vaknat så joggar jag en tur. Distans, tid, allt beroende på dagsform. Men jag gör det alltid med ett leende på läpparna. Och när jag inte ler längre, då gör jag inte det. För att det är början av dagen och då ska det vara roligt. Det ska vara någonting. Sen blir det ju självklart väldigt givande. För att man återhämta sig så pass snabbt och blir bättre och bättre och bättre, så det blir alltid en fröjd att springa.
Så det är tips till alla som tycker det är skitbull att springa. Börjat leva mer i vänen nu, käkar väldigt mycket fröer. Väldigt, väldigt mycket fröer. Och det är väl det egentligen som är min huvudsakliga. Sen blir det även mycket soppor så här. Jag har en hel del köpta linssoppor. Så här grönsakssoppor, bönor i tomatsås i värme. Det är mycket så här i aluminium, i liksom konserv. Mycket konservmål blir det. Men det är så det som händer. Och jag menar, jag håller på att försöka fixa till form nu igen efter min lilla svacka jag hade nu för taget. Så det passar mig helt perfekt. Cannabisen är underbar här nere. Helt löjligt, billigt, bra kvalitet. Man kan gå runt med ett riktigt så här gött jävla svaj hela dagen. Bra med träning här också. Sådana här utomhusparker på de flesta passéerna. Och där kan man bara kötta i solen samtidigt som man har liksom AirPods, högtalare med sig. Så blir det riktigt nice. Så att han softar. Även hundarna nu här när det är vinter. Riktigt soft. Mycket lösa. De får lov att vara på stranden. Allt sånt som är totalt förbjudet på sommaren är okej nu. Så det är faktiskt helt underbart att vara nu. Så jag väntar in en polare som kommer imorgon här nu. Sen ska vi ha en riktigt fet helg ihop med han. Och hans hundvalp, hans flickvän och kanske lite fler vänner. Vad vet jag. Riktigt nice. Har även hängt här nu de sista dagarna med Daniel tillsammans med hans riktigt fina pitbullhund som heter Doris. Riktigt, riktigt trevligt. Så big up till er. Och vi kommer fortsätta vara här ett tag i alla fall över helgen och sådär. Sen därefter tror jag att jag kommer fortsätta längs kusten då och vidare in mot Portugal. För där ska det vara vanlife deluxe. Alltså där ska det vara paradiset om man bor vans. Mycket, mycket mer liberalt än redan liberala Spanien. Så vi ska ta oss dit i alla fall och hänga där några veckor. Bo på stranden. Förhoppningsvis kunna surfa lite. Jag ska också börja skata lite nu. Men jag måste bara komma i bättre form och jag är på god väg. Sen kommer det bli mycket, mycket akrobatik på kommande vinter. Men det är kul. Det är kul. Fokus. I alla fall, big up till alla som tittar, alla som skickar bidrag. Fuck, utan er så hade jag aldrig kunnat göra det här. Vi hade aldrig kunnat göra det här. Så fuck, tack som fan till er. Kärlek och respekt, nu ska jag blanda mig i en fet och sätta mig ner här. Och fortsätta lyssna på min måndags podd. All right? Så jag ska alltså sätta mig ner där, blanda en fet och fortsätta lyssna på min morgons podd. Så ska det låta. Jag är nere på strandpromenaden. Som går hela vägen här längs stranden. Riktigt nice. Lite växlande molnighet. Helt perfekt. Lätt en eller två wake and bake. Så nu bara flyter man fram. Och går vi leka lite med hundarna. Ställen. Riktigt härligt klimat här uppe. Och vi har bara chillat. Det är helt underbart. Livet är fantastiskt och hunden. Fantastiskt, bro. Det är perfekt. Livet är perfekt. Och allt är helt majestic, fast nu blir det helt plötsligt lite bättre. Riktigt sån kubansk marokkansk. Det här kör direkt från Christiania. Rökandes på 2000 meters höjd. Det går inte att klaga. West Coast hippies. Straight back. Men lay back här kostar det så folk softar lite mer. Det är inte samma stress här. De har liksom 350 dagar av sol varje år. Så de behöver inte bry sig jävla mycket. Ja, det är jävligt soft. Lite för mycket så här Porsche-typer. Men samtidigt
ger man dem ett leende på läpparna så brukar man få tillbaka. Det är så det funkar. I alla fall, jag ska fortsätta göra mitt hektiska arbete här nu i stolen. Ta in lite mer D-vitamin från solen. Fylla på min kona kaffe. Tills dess, rasta.